Kör vi. Hej! Idag är vi här. Nu står det low disk space, men jag hoppas att den sparar. Välkomna till inspelningen. Idag har vi med oss Etek från Oskarshamn. Jag heter Oksana, jobbar på IoT-labbet i Kalmar och som forskningsingenjör. Och vi har också Andreas. Ja, hej. Andreas heter jag. Jag jobbar som teacher assistant på IoT-labbet i Kalmar. Också var intern också, så tagit del här i för vara mest som programmerare kan man säga, eller DevOps. Mm. Yes, och det här är projektet inom IoT för SMF som är ett projekt finansierat med Europeiska regionalutvecklingen och Region Kalmar och Kronoberg, där vi hjälper små och medelstora företag att komma igång med Internet of Things och allt det kan innebära. Yes, så Magnus, kan du säga några ord om hur du kom till oss i projektet om och om Etek? Ja, absolut. Magnus Thunberg heter jag. Jobbar på Etek teknikutbildning. Vi är ju då dels en gymnasieskola för elektriker och sen har vi även en yrkeshögskola där jag står som lärare. Och yrkeshögskolan vi kör är ju då automationsingenjör för hållbar industri. Där håller vi på med lite IoT-grejer och sånt här. Och jag behövde lite hjälp att komma vidare. Dels för att engagera våra elever lite mer med vår mätdata vi har. Och dels att släppa min syn på det hela och låta någon annan leda vägarna. Mm. Så det är lite kortfattat varför vi är med i detta. Ja, bra. Och så du har satt upp en MQTT-server som ger oss lite data. Kan du berätta vad du har lagt in där? Precis. Vi har ett energimätningssystem som där jag mellanlandar i MQTT för att dels för att ni ska kunna få min data och dels för att göra det så modulärt som möjligt. Så att jag kan gå in och göra det jag gör i undervisningen och peka på alla stegen i vart datan tar vägen och sånt här. Och väldigt enkelt klona min data och sådär. Så därför landade vi i MQTT. Mm. Och det var så att du har smarta meters som installerat olika delar av skolans byggnad, eller hur? Mm. Precis, vi har ju en stor... Vi har energianalysatorer uppmonterade på dels på inkommande på hela byggnaden. Och sen så mäter vi även grupper i under hela så här, mätartavlan och sånt här. Vart grupper tar vägen som till exempel bergvärmepump och extra elpanna, ventilation, hissystem och kylsystem och sånt här. Mm. Och målet var så att visa både studenterna och er kanske, okej, vad använder vi mest el på? Är det bergvärme eller sådär? Eller hur mycket kostar det att ta ett hiss nu? Det kan vi få. Och sen oavsett vad man gör, om man sitter och räknar matte så kan man använda realtidsdata för att skapa uppgifter och riktig data att titta på och mäta på. Mm. Exakt. Ja, vi har testat fram oss lite i början med olika tekniker och liksom funderade på hur vi kan spara data. Och ganska fort så kom vi på, så först testade vi lite MongoDB och sen kom vi på med Influx. Vi har testat också lite med Python och skapa en webbapplikation med Streamlit. Men sen efter lite fram och tillbaka så har vi landat i att det kanske blir lättare att underhålla och driftsätta om vi går med så klassisk IoT-stack med Telegraph, Influx och Grafana. Så det, planen är att ni kan driftsätta det i er Azure eller på egen server då, men de här teknikerna då man, i alla fall Grafana, då behöver man inte, det är så no-code dashboard. Så man behöver inte
kunna liksom webbprogrammering för att underhålla den. Så det är därför vi har landat med det. Och Influx är då en ganska klassisk time series lösning. Då. Så Andreas, hur kom det att vi inte använt Telegraph då och vi körde med en custom app för att sätta in data? Du upprepar det där igen. Hur? Hur kom det på att vi valde att inte använda Telegraph? Ja, just det. Datan som kom från MQTT där innehöll ju en liten apostrof, eller man ska säga, i slutet. Så det blev ingen valid JSON av det. Mm. Så därför kunde vi inte använda Telegraph just i det här fallet. Och därför fick vi gå till ett Python-skript istället som petar in värdena från MQTT i Influx-databasen. Mm. Ja, så kan du visa hur det, liksom den här pipelinen ser ut nu? Det är en server då som körs i en container någonstans. Precis, det är en VPS som kör en Docker-container, eller ett par Docker-container. Ser ni min skärm? Ja, inte än, nu ska jag dela den sådär. Nej, inte den, får du ta bort. Ja, yes, nu är det bra. Nu ser vi din terminal. Ja, precis. Så här på VPSen så kör vi två stycken Docker-containrar. Och i en av de här Docker-containrarna så kör vi helt enkelt stacken med Python till Influx. Och då tar vi in datan från MQTT. Och sen så skapar vi points, helt enkelt, som är, ska man säga, datapunkter helt enkelt för varje meddelande som kommer in via Influxen. Och sen stoppar vi in den i databasen, i Influx-databasen helt enkelt. Mm. Så om Magnus nu ska lägga in en annan del, så vi har som sagt några grupperingar då, eller punkter där man samlar data från olika enheter då. Så säg, just nu tror jag de flesta är på, men inte ventilation till exempel, så det är någon gruppering, kommer inte ihåg numret, men vart ändrar man det? Just nu så tar ni ju alla topics från MQTT. Så det man får göra är att man ändrar MQTT-topiken till det som korresponderar till det som man kan se i MQTT Explorer till exempel. Så man får ju helt enkelt se sökvägen då till den här ventilationen då som man vill mäta till exempel. Och så får man uppdatera topikerna. Sätter man en sådan så tar den ju alla topics därefter. Alla undertopics helt enkelt. Exakt, och så nu kan vi se också att vi lagrar både pris och temperatur. Det är så just att visualisera det sen i Grafana som vi kommer se. Priset tar vi från API som heter Elpriset nu. Det är en gratis API som parser, tror jag, från EU-databas. Ja, där är den. Men det är i svenska kronor då. Så då gör de lite bearbetning av det. Men det är lätt att ändra. Och så temperatur, Magnus, hur stoppar du in den? Det är en ganska lång resa. Det börjar med en analog signal då, som går in i en PLC och får stående så här. Ja, spännande. Jag tänkte att du har någon sensor där. Och där pratar vi om allting sånt som jag håller på med transmittrar och omvandling från temperatur till 4-20 milliampere. Och så går det in på en ingång på en PLC och hela den här industriella biten då. Den PLC som jag kör bygger på CodeSys. CodeSys i grund och botten är ju en liten ARM-processor. Ganska lik en Raspberry Pi, om man nu ska dra liknande sådär. I den så kör jag ett programblock som pratar MQTT med en MQTT-server. Så går den vidare till ESA. Kort och gott. Så det är också en grej. I automationens värld så är ju saker... Där bygger man ju saker på ett helt annat sätt
Där ska man ju bygga en maskin som fungerar i 20 år. Någonting. Det ställer ju helt andra krav på det här hur man integrerar och rätt vad det är om man kopplar in någonting på internet. Det blir ju ganska sårbart och så här. Det finns lite att tänka på det. Ja, exakt. Så det, man kanske kan köra med en sån här automation, lite enkla sensorer, men ni har ju andra, andra saker jag tänker på, så det är därför det är som det är. Ja, sen just nu så har vi pratat lite en del med Andreas också hur det sparas med de här punkterna, pris och temperatur. Så nu kommer de in på varje datapunkt när man mäter el, så som kanske är lite suboptimalt. Man kan, och det, allt ligger så i samma bucket, i influx. Så en förbättring som vi hoppas att hinna med, eller annars vi skriver hur man enkelt ändra det, att man sparar det i en separat bucket, så varje, så har man en bucket för energi, en bucket för temperatur och en bucket för pris. Och då blir det lite lättare med att visualisera. Så nu om vi går, det här är en grafana, så jag har lyckats att få in här en temperatur och hur man för ut den då. Som sagt, det är en nackdel då att man tar den från en measurement, men det kan vara vilken measurement som helst. Så har jag tagit en gruppering 13 och sen mappar jag lite så att få visualisera så, temperatur över senaste liksom 12 timmar. Och det här är temperatur 1. Jag vet, var lite osäker på skillnaden med, mellan N och S, North och South. Ja, stämmer jättebra. Ja. Så då blir det den kallaste temperaturen här. Och med Grafana då man kan enkelt skapa visualiseringen när man kopplar det till Influx och bara köra med olika queries här. Här är det då total konsumtion då, den här vitot diet över tid. Sen har vi kostnad per timme. Så här kommer jag. Skolan öppnar klockan 8. Alla kommer in. Här någonstans i botten är varje hiss. Nu är det faktiskt varit väldigt starka vindar här i södra Sverige över senaste dagar. Så jag tror priset på elen har varit till och med negativ några timmar. Och det vi tar ju, det här blir ju pris som inte exakt det som ni betalar, eller hur? För, från, ni har inte, första det är inte timpris och sen har det inga transportationsavgifter, så det är alltid läggs på. Så även om priset är minus, det är sällan att man liksom får pengar tillbaka så att säga, så man måste betala för att elen ska transporteras också till, och sen något månadsavgift gör. Så det är lite så här uppskattning på vad det kommer kosta. Sådär. Ja, så det är det som vi har, så det är bergvärme och elpannan då som brukar kosta mest kan man säga för er. Så om vi kanske tittar på 2 dagar här, ser ni, just nu så sparas det allting, så även om jag tagit bara 2 dagar så är det ganska många datapunkter, så nu körs det på en lokal VPS och tar det liten stund, så det är inte direkt skalbart. Men vi har diskuterat på att sen när vi driftsätter det hos er, att man kan skapa sådana aggregation tasks i Influx. Så då blir det en schemanlagd jobb där det en gång per vecka eller en gång per månad aggregerar data för att spara mindre, helt enkelt. Ja, precis. Yes. Så. Så det är det vi har jobbat med. Hur känns det nu efter projektet? Vad tycker du kunde varit smidigare, vad som varit bra och hur vi kan gå vidare? Det jag önskar för egen del är ju att jag skulle haft
behöver väldigt mycket mer tid att vara med och vara delaktig. Nu har det gått jättebra för er ändå, såklart. Men på vägen där när vi upptäckte att det var lite skräp i de här dubbelfnuttarna bakom gisansträngen till exempel, då gick jag vidare med det där mot leverantören till någon som har levererat det systemet som mäter energin hos oss. Och det visade sig att de har en bugg i sin mjukvara. Mm-hmm. Ja, det är spännande. Det var bugg alltså. Jajamän. Och den frågan gick ju vidare ner till Tyskland då, för det här är ju ett tyskt företag. Och sen så har det gått vidare där, så att nu har jag en ny mjukvara att köra i den där. Jag har inte velat göra det, för att det sabbar ju ett jobb en hel del då. Så att, Nej, absolut inte. Det är som sagt så telegraf då är bara ett sätt att istället för att ha en skript och driftsätta det, kan man ha en konfigurationsfil, vad det var svårt svenska. Ja. Men man kan ju också göra som vi gjorde nu och bara ändra själva parsningsskriptet. Så har man lite mer kontroll. Det är ändå en del att sätta sig in i när man börjar jobba med telegraf, lite syntax och hur man gör. Och lätt liksom att allt går sönder. Så det finns för- och nackdelar när man har egen skript. Absolut. Sen har jag, det är ju så att varje mätpunkt på de här grupperingarna och allting har ju 32 mätvärden. Ni har ju bara fått 6 eller någonting, tror jag. 6 eller 8. Ja, exakt. Det är bara en subset av... Jag kan ju skjuta på med allting ifrån övertoner på per fas till om man kopplar in elektronik på elnätet som gör att den skickar ut skit tillbaka på elnätet och övertoner. Mm. Övertoner gör ju så att om du har en server som står här och sen har du någon smutsig grej här, så kan du ju baksidan via elnätet göra att den påverkas och blir dålig, så att säga. Sånt kan jag mäta också. Ja, jag är väldigt liksom glad att vi har fått så mycket data, för ni har också sagt att det är helt okej att använda för forskning och utvecklingen av liksom uppgifter för studenterna och sådär. Absolut, och det här är ju bara starten också, så att det kommer ju mera, så att säga, vad det gäller data. För att jag gillar att samla på data, och det är ju resan till att koppla in och få den loggad som vi håller på med mest då. Så att så bra. Men så om du ger någon råd till andra företag som kommer till oss inom det här projektet, för man får bara 6 månader på sig, och vi säger ofta att det är företaget som ska driva det för att det blir så bra som möjligt. På efterhand, vad kan du säga till nya företag som kommer? Det är jättebra att vara öppen med era... Det är inte bara att lägga och ha hemligheter för sig heller. Då kommer man inte lika långt. Utan dela med er av er kunskap. Och tillsammans kommer vi ju väldigt mycket längre. Jättebra. Då är jag nöjd. Vi är glada att ni har varit med. Och som sagt, vi hoppas att vi fortsätter på forsknings- och undervisningsspåret och samarbetar tillsammans. Tack för idag och tack för att ni tittade. Hej då. Yes.